Ja, idag ska vi testa de skönhetsmedel som finns att tillgå här i Modos. Ja, eller rättare sagt de medel som mamma brukar använda. Den enda salva jag hittade, det var den här. Vanlig enkel idominsalva. Ja, nå, den har ju mamma använt på mig ända sedan jag var babys. Mest i de nedre regionerna då, men den borde ju fungera även i vuxen ålder tycker man. Och är det, som mamma säger, att den är en jäkel på att ta bort rynkor också? Ja, nå, det enda sättet man får reda på det är väl att prova. Jag tror ju att man måste använda ganska mycket för att få resultat. Så det är väl lika bra att man smuslar på ordentligt när man ändå håller på. De här påsarna under ögonen har ju besvarats av väldigt länge eftersom jag har varit för lite sömn och för mycket i traktorn. Och sen har vi ju rynkorna där mellan pannan som har gjort att jag ser minst 15 år äldre. Nå, men när vi ändå håller på så tar vi resten också. Det här är ju mirakelmedel. Så där. Ja, jag vet inte. Jag tycker i alla fall att det ser bättre ut nu än vad det gjorde innan. Det här ska jag definitivt använda fler gånger. 8 traktorer av 10 blir mitt betyg. Puss på er!